Hallå där, husbilslovers och annat gött folk. Jag har en liten, vad ska man kalla det? Rekommendation, i alla fall. Någonting som jag använder väldigt mycket. Jag har jobbat tidigare i bilbranschen som mekaniker under cirka 10 års tid på tre olika ställen innan jag sålde om och blev kaffeman. Men i alla fall, när jag jobbade med bilar då förr, så använde vi en produkt som heter Engine Flash. Det tycker jag är väldigt fiffigt. Gör man så, man häller i den i motorn. Häller man den lilla oljesymbolen finns. Under det locket finns det en massa härliga mekaniska delar som behöver lite kärlek ibland. Och det räcker inte alltid med, enligt min åsikt då i alla fall, räcker inte alltid med ett oljebyte. Då har vi fortfarande mycket tjafs som blir av oljan. Sotbeläggningar och partiklar och grejer som inte alltid åker ut. Och vad det medlet gör då, det här Engine Flash-medlet som... Nu är jag inte sponsrad av de här. Jag har använt detta här de senaste 20 plus åren faktiskt. Det löser upp allt gojs inne i motorn som man inte vill ha där. Det kan bland annat lösa upp slam och skit i ventilliftare. Om man hör bland annat motorn tickar. Till exempel hydrauliska ventilliftare som har fått en massa jux i sig. Av oljan, alltså gammal olja, slam, sånt som blir i motorn. Nu, jag vet vad det är, men det är man ska hitta orden, ni vet hur jag är helt vimsig ibland. I alla fall, suveränt. Det använde jag på min lilla minikupper. Den köpte jag för några veckor sedan. Upp i Västerås och hämtade den. Jag älskar minikuppers, jag älskar italienska bilar också för den delen. Men det är någonting med mini. Precis som sådana lite udda bilar, det gillar jag. Mini Coopers och gamla Volkswagen Bubblor och Alfa Romeo, ska inte ens snacka om. Åh, vilken passion. I alla fall, jag var ju här inne för ett par veckor sedan då, precis efter jag köpte bilen, och så gjorde jag en grundlig service. Jag vill veta att allting är 100%. Jag var faktiskt lite överkurs där. Jag körde i en sån här engine flash motorspolning på insidan. Typ. Körde en sån, tömde oljan, sen fyllde jag på med ny fräsch olja. Körde en process till faktiskt, bara för att vara på den säkra sidan. Jag vet, Mini Cooper har haft lite problem med sina kedjespännare på de här. Och det kan vara grundat i att det har varit trams i oljan helt enkelt. Körde i en andra batch med olja, körde igenom igen, körde bilen på tomgång och varvade lite i någon gång varje minut. Och sen tappade ut det, fyllde på den oljan som skulle vara i motorn då, med rätt ACEA-nummer och så vidare. Bytte oljefilter och alltihopa. Så att man är safe. Nu har jag varit jätteduktig här idag. Jag är lite rastlös av mig. Jag mår inte riktigt bra av att inte ha någon husbil här på denna platsen. Nu har jag faktiskt gjort plats också, som ni kanske ser. Nu kommer byggaren in här. Jag har mätt upp garaget. Hon är så välkommen. Jag längtar som bara den till den dagen vi ska hämta henne. Förhoppningsvis blir det nu den 4 april. Så jag tar det i samband med en jobbvända upp i Stockholm och får locka upp Anneli också. Hon måste ju vara med på det såklart. Ja, så den här rastlösa själen här måste ju ha någonting att lägga tiden på, såklart. Då blir det idag har tvättat och polerat bilen. En tvåstegspolering blev det på denna här. Och sen även då en lackbehandling. Det blev ju väldigt bra. Vi fyrade det där kända trastestet. Ja, ni ser ju. Hon är ju hal som en ål.
tur att den ändå ska tvättas och lite skit på golvet. Ja, den blev väldigt, väldigt bra. Hon är, ni kan ju inte känna på henne, men om ni hade varit här hade ni jättegärna fått smeka henne. Det blev ju riktigt, riktigt bra. Åh, känner hur glatt och fin hon är efter lackbehandlingarna. Lite nya lampor och lite nya nummerplåtar. Ja, de gamla ser ju bedrövliga ut. De har blivit nästan borttvättade. Alltså detta var ju ingen bilrekond video. Jag ska inte tråka ut er med det. Men alltid kul att se vad som händer bakom porten här. Nej, jag ville ju egentligen bara prata om det här Engine Flash-medlet. Det är ju, jag tycker det är speciellt bra till dieselmotorer. Då kör vi ju de flesta idag, i alla fall husbilar. Så testa gärna. Känn efter själv. Känns det bra? Det finns ju flera olika metoder av detta förresten. Men just den här ProTech som jag använder. Jag var lite skeptisk från början. Det kan man ju vara mot alla sådana här hittepåmedel kan man tycka. Det finns ju en uppsjö olika tillverkare och gör de faktiskt någon nytta. Men jag fick faktiskt motbevisat av en representant från ProTech som var ute hos oss på bilfirman när jag jobbade där för ett gäng år sedan. Så vi gjorde bland annat ett kompressionstest på motorn. Varm motor, kompressionstest och sen så fyllde vi på det här medlet då, det här Engine Flash-medlet. Körde bilen i 15-20 minuter och det står ju i instruktionerna så att den ska ju stå på tomgång, den ska ju inte vara underkörning av någon anledning. Man ska inte belasta den eller någonting, jag vet inte. Men i alla fall, man ska ju varva lite på gasen, stillastående då. Och sen tappar vi ut den oljan med medlet i, fyller på en ny olja, gjorde ett nytt kompressionstest. Och det var faktiskt jättestor skillnad, det kommer jag inte exakt ihåg för det var väldigt många år sedan. Men jag tror att innan kompressionstestet då hade vi, om det var ett par avvikelser på två cylindrar. Där, ja, låt säga att kompressionen låg på 9 bar. Och de andra låg på 10,5. Efter detta medlet så låg alla i stort sett helt spikrakt på typ 11,5 har jag för mig i alla fall. Och då blev jag övertygad. Så att sen dess har jag använt det i stort sett vid varje oljebyte på alla bilar jag har haft. Inklusive husbilen. Bettan fick också den här behandlingen, kärleksbehandlingen. Och det är ju sånt man kan, saker man inte kan ta på ibland. Det är ju sånt som man liksom inte investerar i eller lägger energi på. Men jag tycker det är väl värt att försöka. Så testa ni med. Varför inte testa ett kompressionstest innan och efter? Hör av er i så fall, det hade varit jätteintressant att se. Nej, annars, nu går vi ju bara i väntans tider som sagt. Vi vill ju bara få hit biggan så fort så jäkla möjligt. Man lider. Jag har varit jätteledsen egentligen när den som Bettan försvann. Och det är väl såklart många timmar och mycket kärlek investerat i henne. Men också att ha en husbil, det känns bra för mig. Jag tror ni kan relatera. Det är verkligen ett liv som jag inte trodde skulle vara för mig just nu vid min tidpunkt i mitt liv. 40 bast och husbil. Det är väl lite speciellt kanske. Jag hade väl en sån liten vision att när man blev panschis, att det var då man skulle få liksom ha husbil och liksom kunna nyttja den och resa runt i världen och så vidare. Jag är uppväxt med båt. Min pappa har ju alltid haft båt så länge jag kan minnas. Sen när den tiden var över så blev det ju husbil för han. Rätt så nära pensionen. Jag älskar ju det. Jag älskar ju både båtlivet och husbilslivet. Jag älskar ju allting som har med äventyr att göra. Det får gärna hända lite. Jag tycker om när man är ute och upptäcker och reser. Jag har ju varit på jättemånga flygresor innan pandemin i alla fall. Jag har blivit lite slimmare med den. Men det är där biggen kommer in nu. Så hon kan ta oss till de här underbara sevärdigheterna och ut i Europa och upptäcka. Nu vill man ju bara att det ska bli vår. Jag tror ni också känner samma sak där ute. Den här vintern måste vara över just nu. Nu känns det faktiskt hoppfullt. Det är första veckan här när jag är i Skåne som vi känner att luften är lite annorlunda. Det känns som det är hoppfullt. Men nog om det.
Biggen kommer snart, våren kommer snart. Vi kommer att ha det så jäkla fantastiskt alltså. Jag längtar till alla husbilsträffar och träffa alla er goa människor där ute. Och tusen tack för alla fina kommentarer ni skriver till oss. Man blir så rörd, men det vet ni. Det har jag sagt förr, men det tål att upprepas. I alla fall, nu här, detta var ingen poleringsvideo som sagt, men om ni undrar vad jag använder för produkter när jag polerar fordon. Och vi använder ju samma produkter när vi använder till husbilen. Och det är ett märke som heter Mensarna. Jag vet inte om det uttalas exakt på det sättet. Men det har vi i alla fall en här. 3-1. Det är en Cut Gloss and Wax. Den har jag inte använt så jättemycket. Jag upplever att den har inte det riktiga bettet som jag behöver. Oftast när du polerar en bil så är det ju av en anledning att den behöver ju få bort lite repor och annat. Då kommer den här in i bilden. Heavy Cut Compound. Och det är en rubbing. Suveran. Jättebra. Den har jag använt mycket. Den brukar jag alltid gå loss på. De absolut mest hårt drabbade områdena på lacken. Sen har vi den här. Det är min favorit. Super Finish Plus. Show Car Finish säger den där. Och det är helt rätt. Den är suverän. Nu gick jag på trean. Vi skulle egentligen gått in i tvåan. Medium Cut Polish. Det är ungefär i detta steget här man gör det. Det är först och främst den. Sen den. Och sen den. Det är väl vad de rekommenderar. Idag fuskar jag lite. Jag använder bara den och den. Det funkar jättebra till minikupan. Och sen har man den här Power Lock Ultimate Protection Polymer Sealing Blend. Och ja, ni såg ju trasan. Den bara halkar av lacken. Den är riktigt, riktigt bra. Det är typ en lackbehandling. Brukar lägga på den i två steg. Jag vet inte om det gör någon skillnad. Men håller ungefär 12 månader. Så det tycker jag är... Det är faktiskt bra. De produkterna har jag också använt ungefär lika länge som jag har använt produkterna från ProTech. Alltså där Engine Flash-medlet. Men i alla fall, testa gärna det. Både polera och tvätta motorn på insidan. Kör det med ett oljebyte. Jag tror inte ni kommer bli besvikna. Som sagt, detta är inget sponsrat överhuvudtaget. Jag vill bara dela med mig lite av vad jag tycker är bra för våra kära fordon. Ha det gött med er. Gilla, prenumerera, kommentera såklart. Men det vet jag att ni gör. Det är ni bäst på. Love you guys. Ta hand om er.